Hej och välkomna till vårt Sattuma, vårt sagoland. Jag heter Larisa Ljungkrona Mäntinen och jag spelar dragspel och sjunger i Längtans kapell. Ni ska nu först få se en introduktion av vår föreställning där Anna Heikkinen kommer berätta lite mer om bakgrunden till varför vi har skapat den. Och det kommer varvas med musik och berättelse. Varsågoda. Sattuma sagolandet. Det är en föreställning om att söka någonting som man längtar efter. Föreställningen bygger ju på musik, finsk tango och berättelser om mitt sökande. Jag känner en tillhörighet till Finland och till min finska släkt. Och jag känner en längtan efter att vara mer i det finska. Eftersom jag är sångerska så blev det naturligt då att okej, jag börjar sjunga finsk tango. Och då fick jag också möjlighet att smaka på det finska språket. Bara smaka på orden och ljuden. Och det var fantastiskt, för då kunde jag liksom känna att farmors röst levde genom mig på något sätt. För jag vet att hon också sjöng. Hon sjöng väldigt fint, har pappa berättat. Så att, det kändes så fantastiskt att jag kanske sjunger någon sång som hon har sjungit. Kerttu kom till Tärjeki. Hon kom från en ö i västra Finland, Reposari. Hon sjöng vackert, älskade skor och vackra kläder. Kunde simma långt och blev blixtarg på en sekund. Kerttu och Sulo blev förälskade. Så sitter Kerttu och Sulo med varsitt barn i knät. Kerttu i snygg dräkt och Sulo i civil kostym. Sen åker Sulo tillbaka till fronten, långt upp i östra Karelen. Efter konserterna så kom ju folk fram och ville berätta sina historier. Kunde stå länge liksom och prata. Så det är bara, vi bara kände det, nej men det här betyder någonting. För människorna som vi spelar för. Så nu längtar vi bara efter att spela mer och möta ännu mer publik i hela Sverige. Och det skulle vara jättefint att komma över till Finland också och spela där. Jag är Leonor Palazzo och spelar cello och sjunger i föreställningen som ni har sett. Och jag växte upp med argentinsk tango hemma eftersom min pappa är därifrån. Och det betyder jättemycket att få, eftersom jag bor här i Sverige nu sedan 10 år tillbaka, att få spela lokal tango, det vill säga finsk tango med de här fantastiska musiker. Jag heter Ida Gillner och spelar sopransaxofon och sjunger i föreställningen. Jag heter Anna Heikkinen och jag sjunger och berättar i föreställningen. Ni ska nu få se ett utdrag från när vi spelar på Stadsteatern i Göteborg. Vi kommer in i handlingen när min farmor har blivit evakuerad från Karelen där de bodde tillsammans med sina tvillingbebisar. Den ena var min pappa. Han blev senare skickad som krigsbarn till Sverige. Min farfar, han är nu soldat vid fronten i fortsättningskriget. Du dör långsamt, långt ifrån dem som du älskar. Din fru och dina barn och din mamma och din syster. Du dör den 20 oktober 1941 i ett krig som Finland förlorar. Ditt hus, dina äppelodlingar, allt förloras.
Du ligger begraven med de andra soldaterna på en kyrkogård i Terjoki, strax intill dina äppleträd. På minnesstenen så står ditt namn överst. Solo Heikkinen. Du blev 32 år. Sabojos hus rosojen man kohta talvi peitätas vaivallaan on ruso niin kuin onni kaunein vie tulijäinen pois hurman sen onnemi ruusun kuihtuva som jag har kär. Om du får ge honom strax en kyss från en som längtar här. Låt honom också veta vem den längtansfulla är. Måne du, dröj inte längre, gör det nu.